Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Sing! Idag tänkte jag göra en uppföljare på en video som jag gjorde för cirka 1,5 år sedan. Som heter Läcker fler privata bilder innan någon annan gör det. Och angående titeln så tror jag att det här var kring samma period som mina nakenbilder läckte. Sjukt att de hade sån självdistans redan då och kunde skämta om det. Och i den här videon då så delar jag med mig av privata bilder från mitt kameralbum som ni inte har sett förut. Och som ni kanske inte borde se. Och den här videon blev väldigt uppskattad. Så idag tänkte jag då, i brist på annat i dessa tider, göra en exakt likadan video. Jag har fan kommit på det att det är jävligt svårt att underhålla andra när man själv är så understimulerad. Men here I am trying! Genom att sälja mig själv och mitt privatliv. Nu kom fan solen på besök också. Hallå där! Trevligt, välkommen! Linn heter jag. Ska leka lite bilder på YouTube så här på kvällskvisten. Annars? Nej men det är så trevlig eftermiddagssol här, jag tror inte ni förstår. Och ni hör ju nivån på min isolering, jag har börjat prata med solen. Så det är kul. Jag tror att majoriteten av det ni kommer att få se nu är från min privata Snap-story. Ja. För en sån har jag och den uppdateras väldigt flitigt. Jag vet inte ens varför det kom att jag skaffade en sån. Nu finns ju det här nära vänner på Instastory men det använder inte jag utan jag använder bara privat Snapstory. Jag tror bara att det blev en grej typ att alla i Gävle där jag kommer ifrån skapade en sån. När vi var yngre. Och den har liksom hängt med väldigt länge. Showborg heter den. Ja, lång historia. Alborg, Showborg. Kortfattat, ja, jag har show där. I vanlig ordning. Japp. Nej. Men det är typ 10 pers som får följa den här storyn. Lycka dem, tänker jag. De brukar säga att det är höjdpunkten i deras vardag att få hänga med på Showborg. Så det tackar mig ödmjukast för. Det har de aldrig sagt. Men okej, då ökar vi på den här storyns följarantal från 10 stycken till 100 000 ungefär. Så det känns ju jättebra. Kommer inte bara vara från storyn, men mycket som sagt. Vi kör. Okej, vi kan börja här med en liten frågeställning. Det här händer nämligen ganska ofta på Showborg, att jag bara slänger ur mig någon random fråga och så vill jag ha svar från alla. Så det här var bara någon fundering som jag kom på en kväll. Men fortfarande ganska intressant. Jag skriver så här. Kommer ni bli kränkta om eran man inte gråter när han ser er vid altaret? Ja, nej. Och det här är fan intressant som sagt. Ni får gärna svara själva, för att alltså, vissa av mina vänner var så här. Alltså jag gråter han inte, då vänder jag. Man bara, men hallå, alla har ju olika nära till känslor och till sina tårkanaler liksom. Alltså det betyder inte att han älskar dig mindre för att han inte skulle gråta när han ser dig. Eller? Ja, jag har ju fortsatt med min åsikt här. Och jag måste ju bara varna att jag är inte snygg på de här bilderna. För att det var ju inte tänkt att de skulle nå ut till så här många människor. Jag har fortsatt med, klart man vill det, men jag tror inte jag kommer ända med en känslig snubbe så jag röstar nej. Ja, och det här var ju först och främst fel ordval av mig. Det är klart man inte är känslig bara för att man skulle börja gråta vid altaret. Det är liksom, det här är anledningen varför jag inte lägger upp sånt här offentligt. För att folk skulle bli kränkta av att jag sa det. Men ni fattar väl vad jag menar. Alltså jag är inte så soft själv. Så att jag kan väl inte förvänta mig att min man ska vara det då. Ja, ni ser jag är fortsatt här. Kommer absolut inte gråta själv. Om jag gråter så är det på grund av ångest. Ja, där har ni hur jag ställer mig till den frågan i alla fall. Ja. Här har vi en bild när jag ligger och lasrar mitt underliv. Man bara, varför har jag tagit en bild på det? Ja, jag vet inte, jag lasrar i alla fall där för att jag vill inte ha hår där. Hihihi, private! Och just det, kommer ni ihåg att jag satt och skröt i min senaste video om att jag var en så jävla bra vän och jag var så lojal och ärlig och jävla jävla. Här är ju ett exempel på en situation där jag kanske har varit lite väl ärlig. Då är det min kära vän Maja som har skrivit, vill att han ska snappa, varpå jag har svarat, han kommer inte snappa. Nej men alltså han var ingen bra kille och jag ville inte att hon skulle få upp förväntningarna. Så jag dödade dem där på plats. Ja. Men det här var ju en speciell situation för att den här killen var ju skräp. Jag kan också vara precis tvärtom. Att har jag en tjejkompis som är fett intresserad av en kille. Och jag hör att de har bra snack och sådär. Och så sitter hon med mig och bara, åh jag vill att han ska snäpa. Då kan jag vara istället så här, men snäpa du din tönt. För jag är ju också väldigt så här. Alltså sitter man och tänker på någon dag in och dag ut. Ja men hör du av dig. Alltså så här, det är bättre att höra av sig en gång för mycket än en gång för lite om man är intresserad. Tycker jag. Men sen är det bra om man kan läsa signaler och sånt där också. Men
Och här är en video från Gävle när jag skulle käka frukost med mamma och pappa. Och det här är lite kul för att jag kan tänka mig att många tror att jag bara äter så här influencer acai bowls och Instagram-vänlig mat och sådär. Men så är inte fallet och här är ett jävligt tydligt bevis på det. Mamma och pappa har alltså gjort värsta acai bowlen och jag sitter med knäckemacka med falukorv och jordgubbsfil. Så jävla gott dock. Nej men alltså knäckemacka med falukorv framför acai bowls alla dagar i veckan. Men sen skulle jag fota den där frukosten. Ja, kanske inte. Och därav blir det ju lätt så att man tror att influencers bara käkar färgglad, fin, fräsch, nyttig mat. Men jag tror bara att det handlar om att det är den maten vi fotar och väljer att lägga upp liksom. Det åker nog ner jävligt mycket skit däremellan. I alla fall för min del. Okej, så välkomna till mitt badrum. Wow, jag ser verkligen ut som så här Karate Kid typ. Men det är en morgonrock, tror jag. Välkomna till mitt badrum och ett litet reklamavbrott i samarbete med Tanrevel. Och jag vill direkt ge er min rabattkod LIN20 som ger er 20% rabatt på Tanrevel i en vecka. Jag har ju samarbetat med Tanrevel tidigare och det finns ju en anledning till varför jag gör det igen. För den här lilla jäveln är fan bland det bästa jag vet. Och det må låta ytligt men vad fan, i de här jävla tiderna när man inte kan ha koll på någonting annat så kan man väl i alla fall få ha en sak under kontroll. Nämligen brännan. Det spelar ingen roll om jag bara ska hålla mig hemma och träffa noll personer. Jag gillar att göra sånt här för mig själv. För att känna mig lite extra fräsch, få lite mer glow. Och bara känna mig jävligt snygg och osminkad. Eller jävligt snygg var ju till, men ni fattar min poäng. Alltså, har man lite färg så kan jag i alla fall många gånger känna att smink inte är lika nödvändigt. Nu är jag dock en riktig blekfis. Så vi ska självklart applicera Tanrevel tillsammans. Jag ska visa er steg för steg hur jag gör. Samt dela med mig av lite tips jag har för bästa möjliga resultat. Hur låter det? Bra? Bra. Först och främst, ladda er Tanrevel. Annars kommer vi fan inte långt. Jag har laddat min nu under natten som varit. Så att den är så fulladdad den kan bli. Så länge behöver man inte ladda dock. Jag vet att Tanrevel brukar säga att man ska ladda minst 2 timmar innan första användning. Men sen bara vid behov. Ni märker ju om den dör liksom. Så när den är laddad ska vi då fylla på den här mackapären med själva färgen. Och jag skojar ju inte när jag säger att jag är besatt. Här ser ni vätskan lite närmare. Tanning liquid heter den. Och den här vätskan kommer även med en sån här pipett. Vilket gör det himla smidigt. Så ni öppnar helt enkelt bara baksidan här. Nu är min lite skitig för att den är ju väl använd. Men sen är det här vi ska fylla på med vätskan. Så det är bara att flippa upp det här lilla locket. Och sen bara fylla pipetten med färg genom att pressa på den här snoppen här. Så ja. Och så in med vätskan i hålet. Och sen lite tips också för att förbereda huden innan. Är att tvätta ansiktet. Och sen kan det också vara bra att gå på med en exfoliering. Och båda de sakerna har jag faktiskt redan gjort nu i duschen. Så att min hy är rengjord och exfolierad. Och mer än redo för applicering av Tanrevel. Nu börjar det bli fullt här. Perfekt. Och sen några fler tips gällande själva appliceringen av Tanrevel. Och det här är ganska viktigt för att resultatet ska bli jämnt och snyggt. Och det är först och främst långsamma rörelser. Alltså väldigt, väldigt långsamma. Jag ser så många som bara hetsar igenom appliceringen och det blir liksom inte samma effekt då. Så ta det lugnt och långsamt. Också viktigt att ni håller den här mackapären typ 10-15 cm från ansiktet när ni sprayar. Inte för långt bort och inte för nära. En dess typ är lagom. Men då åker vi! Och för att sätta igång, vet ni, då drar man bara ner. Och jag brukar börja i pannan. Och sen kör jag också alltid lite ner på halsen så här. Så att det inte blir någon rand. Nej men alltså det här är så härligt. Så där, nu känner jag att jag har fått till ett ganska bra första lager. Och alltså ni ser ju redan nu skillnad. Nej men det är helt otroligt. Och vet ni vad det bästa är? Det är inte slut här. Nej, nej, nej. Jag brukar nämligen köra på med ett lager till. Bara för att jag kan. Alltså den här produkten klippar ju verkligen inte. Så att det är bara att köra på. Var inte rädda. Jag brukar bara låta det första lagret torka in någon minut.
Sen på återigen bara samma grej. Långsamma rörelser och 10-15 cm från ansiktet. Då åker vi igen. Sen brukar jag bara ta fram en liten tops och ta bort färgen där jag inte vill ha den. Typ i näsborrarna. Ja. Det blir inte finare än så här på den här YouTube-kanalen. Lalala. Och typ i ögonbryna. Så. Ser ni eller? Och jag måste också flika in med att doften på Tan Revel är god. Liksom. Alltså, jag har väldigt svårt för den här klassiska brunta soldoften. Men Tan Revel luktar inte som de flesta andra tanningprodukter gör. Jag har aldrig någonsin störts av doften på Tan Revel. Snarare typ tvärtom. Alltså jag uppskattar den. Det är fan värt att nämna. För att ja, men brunta sol kan ju fan lukta skit rent ut sagt. Men inte Tan Revel! Men ni ser ju som sagt att det börjar hända saker här. Och det här är ju bara början för att färgen blir ju faktiskt bara finare och finare med tiden. Jag brukar faktiskt sova med min Tan Revel och låta den verka hela natten lång. För att vakna upp fräsch direkt på morgonen. Men det är ju bara hur jag föredrar det. Man kan ju lika gärna applicera Tan Revel mitt på dagen någon gång. Om man kanske ska iväg på något eller så. Se bara till att vänta i alla fall minst en timme innan du applicerar massa andra produkter ovanpå. Alltså jag minns att jag gjorde så typ hela vintern. Att jag spred Tan Revel bara någon timme innan utgång. Och vips så var man fräschast på spybar. Åh, saknar spybar. Känsligt ämne. Hur som helst, nu ska jag gå och lägga mig. Drömma mig tillbaka till spybar. Och sen så ses vi imorgon bitti när jag har vaknat helt enkelt. Så checkar vi in resultatet. Nej, men gud. God morgon! Är väl jag brun och fräsch klockan 07 på morgonen? Alltså, åh så trevligt. Jag känner bara, jag vill tacka min mamma, min pappa. Eller faktum, jag vill tacka Tan Revel. För det här fantastiska samarbetet och för den här fantastiska produkten. Jag slänger in en liten före- och efterbild också för att förtydliga min kärlek för den här produkten lite ytterligare. Som att jag inte hade gjort det nog liksom. Jag hoppas bara att ni vill ge Tan Revel en chans. Är det någon gång ni ska göra det så är det ju faktiskt nu med min rabattkod LIN20 som ger er 20% rabatt på Tan Revel i en vecka. Och koden gäller även på refills. Så har ni redan den här själva och gängen hemma och bara behöver mer vätska så kan ni använda min kod även på det. Det här är verkligen den ultimata presenten att ge bort också. Om ni typ har någon vän eller partner som fyller år i dagarna. Eller typ, ja morsdag är fan snart. 31 maj. Morsdagspresenten. Här har ni. Vänta, det var så smart. Jag ska lätt kitta upp min mamma. Men ja, det var nog allt. Jag lägger en länk också i toppen på beskrivningen så ni lätt kan klicka vidare till Tan Revels hemsida och kika runt i lugn och ro. Det var nog allt för mig. Tack. Tillbaka till videon. Ja men sånt här finns det ju gott om på Showborg. En bild på mig när jag har lagt mig ner till sängs efter några glas vin. Nu fake sover jag ju här men det är faktiskt så här jag ser ut när jag sover. På riktigt, tyvärr. Är någon mer som sover med så här öppen mun? Alltså jag kan ju inte rå för det tyvärr men jag sover verkligen så här. Man bara sexigt liksom. Men samtidigt, jag känner så här, sover man ens djupt om man inte sover med öppen mun? Alltså, vem sover djupt så här? Man har fan inte upplevt djup sömn om man är söt när man sover. Kom igen. Oh my god, just det här är fan en bra story. Det finns ingenting privat med den här bilden i sig. Alltså, den här la jag upp på Instastory när vi var i Tulum, jag och mamma. Vi gick förbi ett apotek när vi skulle till frukosten en dag. Och då skulle jag skämta till det lite utan att tänka mig för i vanlig ordning. Så då lade jag ut bild på den apoteksskylten där det stod vad de sålde. Och det var ju lite ja, saker som inte säljs på apotek i Sverige om man säger så. Och då skrev jag ju då lustig kurre som är någon som vill att jag köper hem något. Ironi såklart liksom, hallå. Så nu till storyn då, bakom den här storyn. Det är väl det som ni inte vet om. Att jag fick en varning från Instagram. För att ja, det här klassades väl som typ försäljning av droger. Alltså inte fan jag. Jag blev av med den här branded content funktionen. Alltså ni vet när man har samarbeten på Instagram. Jag har använt den flera gånger när jag typ stories och samarbete med Nelly eller någonting. Så kan det stå högst upp betalt samarbete med eller fan står.
Och den funktionen kan inte jag använda längre. På grund av den här striken som jag fick när jag la ut det här. Så att det är bra. För det är så här, den funktionen använde jag väldigt mycket när jag liksom gjorde mina jobb på Instagram. Men absolut, jag får liksom texta det själv där nere nu som någon jävla tönt. Så det var ju en jävligt ovärd story från min sida. Vet inte om jag någonsin kommer få tillbaka den här funktionen, men ja. Nej, här sjunger jag ju. Man bara, snälla, 2016 ringde. Men fan, filmas själv man sjunger. Oh my god, kan jag visa det här? Ja, content för fan. Kör vi. Okej, det här är de saker som hände mig och min kära vän Alva. En helt vanlig söndagskväll. Och jag har ju då gjort en storytime om den här händelsen på Showborg. Så, ja, jag läser bara snapsen rakt av. Okej, välkomna. Nu ska ni få höra om mitt lilla drama som ägde rum igår kväll. Återigen, jag är inte snygg på de här bilderna. Jag ska liksom gå och lägga mig. Ja. Allt börjar med att min kära vän Alva G tindrar i vanlig ordning. Och matchar med en kille som hon börjar skriva med. Inget konstigt, men Alva skickar sen då screenshots på konversationen som de två har på Tinder. Och den lyder så här. Jag vet inte vad de hade pratat om innan, säkert att typ Alva var från Gävle eller någonting. Varpå han svarar, trevligt, känner du Lina Ahlborg? Haha, ja. Haha, vadå, kul ju. Standardfrågan. Är ni nära? Ja. Finns du med på YouTube? Tror det. Ska jag winga dig med henne eller? Skriver då Alva. Och han svarar, det behövs ej. Alva svarar, haha, säker. Och han svarar, vet inte om du vet, men hahaha. Varpå Alva bara, vadå, har du legat med henne? Och han svarar, hahaha. Alva skriver, vet inte alla hon har varit med i Stockholm, så vet inte alla hon har varit med i Stockholm, så hade ingen aning, haha. Man bara, det var jävligt kul här. Och han skriver, ja, det hände efter att hon flyttade till Stockholm. Är det nu du tar bort mig? Alva skriver, ja, men visste inte att det hade varit med min vän. Och han svarar, visste inte att ni var vänner. Alva, nej, fattar, det är inte lätt för dig att veta. Han, men det är mer än ett år sedan, om det hjälper. Ja, ni kanske förstår vart det här är på väg. Jag fortsätter på min snapstory. Alva G skickade då dessa printar till mig igår kväll, varpå jag kontaktade den lilla horingen. Alltså, det här är också ord man kanske inte ska använda, men... Ja, då skriver jag till den här härliga pojken. Hej din lilla råtta. Vem fuck är du? Och varför går du runt och snackar till mina vänner att vi skulle ha legat? Aldrig sett dig förut och skulle inte ens ta i dig med tång, så du vet. Ha en trevlig söndag. Gud, det kanske inte är bra att jag berättar sånt där. Ni kanske får en helt annan bild av mig nu. Ja, det fortsätter. Jag skriver på story. Go you, kanske ni tänker. Säg till han. Problemet? Tinderkontot var en fejkprofil. Nej, men alltså, mitt ansiktsuttryck här. Har alltså skickat detta till en oskyldig kille? Alltså, förlåt, det är säkert bara jag som tycker att det här är kul, men... Jag har ju fullkomligt attackerat en stackars oskyldig kille. Sista sliden i den här storytimen. Tack Alva. Alltså, jag visste inte vad jag skulle vara mest orolig för vid det här laget. Alltså, Alvas avsaknad av källkritik eller mitt rykte. Ja, men alltså, samtidigt än idag så vet vi inte ens om det faktiskt var en fejkprofil. Det var ju bara han, killen jag attackerade, som svarade, haha, du måste ha skrivit med en fake profil. Men han hade ju försökt kontakta mig tidigare, jag vet inte om ni såg det på första sliden, men det är ett mysterium. Antingen så har jag attackerat en oskyldig pojke och då skäms jag fan ihjäl. Eller så var det bara han som skämdes fett mycket när vi kom på han och så ljög han liksom. Och då skäms jag inte ett dugg, då står jag för allt jag sa. Så att, ja, unsolved mystery, I guess. Kul i alla fall. Jag hade en jävligt kul söndag. Ja, här är fan en av mina egna Tinder-konversationer. Alltså, jag är fan för kaxig för mitt eget bästa ibland, tror jag. Snubben har skrivit, vad mer har du för grymma talanger? Jag har svarat, hur många tecken får man skriva på Tinder? Alltså, jag är så äcklig, det är helt sjukt. Ja. Oh, det här kan väcka reaktioner. Ni som kollar på Robinson. Hur ska jag ens säga det här? Han är fan 50 typ. Ja, jo. Jag har skrivit, Raymond är faktiskt lite sexig. Ja, jag sa det. Vad ska ni göra? Och sen två bilder på honom. Men alltså, jag hade ju hans ålder i åtanke såklart. Alltså, han ser ju bra ut på att vara 50 plus. Alltså, vadå? Det måste man ju ge han, eller? Eller? Ja, det var i alla fall en åsikt jag hade som jag inte hade tänkt att dela med mig av
så mycket längre än till mina 10 kompisar på showboard, men absolut. Usch, jag hade mycket fransar alltså. Side note, jag tror jag ska sluta med fransförlängning. Alltså det trodde jag aldrig skulle hända, men ni kanske har sett att jag har trappat ner väldigt mycket på mängden fransar, men jag känner typ nästan nu att jag skulle vilja sluta helt och typ börja med franserum och stärka mina egna fransar. Men jag är fan livrädd, alltså jag har inte varit utan på typ 6 år, men det kanske tyder ännu mer på att det är dags liksom. Jag har i alla fall skrivit, nya iPhone har 3 kameror. Perfekt ju, kan man facetimea med alla killar samtidigt. Förlåt mamma och pappa. Oj, det här kanske också var lite väl hårt av mig. Ja, jag ser ju vart tankarna börjar snurra oss med i alla fall. Alla bilder är ju för fan från sängen, jag ska gå och lägga mig. Ja, vi kör. Här har jag i alla fall lagt ut en till I miss the ocean, eller my heart is so full, eller beautiful souls post på Instagram och jag säger upp mig. Nej men det är så många influencers jag kommer bli ovän med nu. Men alltså jag är bara avundsjuk, det är bara det handlar om. Alltså jag... Hade jag haft den känslan så hade jag också skrivit sånt här, men... Nej men det fortsätter ju. Förlåt, men ingen blir motiverad av era captions bara för att de är på engelska. Jaha, så har jag gjort en egen här. Making memories with my angel heart Agnes tonight, watching TV and eating good food. Fish tacos has my heart. Då när vi hade ätit fiskpinne tacos. Take care of your loved ones and remember, everything can happen in paradise. Alltså man kan inte ha så här roligt med sig själv. Vad händer och hur ser jag ut? Nej men det här är bara pinsamt. Ja, det här är en sån här typisk fyllegrej då. Jag hade kommit hem från en utekväll och gjort lite fyllekäk. Man bara ett, vad är det för fyllekäk liksom? Frigs med tryffelsalam och avokado och vindruvor liksom. Och jag har ju skrivit dinner, Martin Garrix approved. Man blir så trött. Jättekonstigt, men vi hamnade bredvid han ute. Ja. Ja, så han blev helt enkelt olyckligt inblandad i de här storiesarna. Sen har jag ju alltså då filmat mig själv när jag äter de här mackorna. Ja, vi kollar. Alltså ett, deppig jävla låt när jag ligger där ensam. Två, ansiktsuttrycken när jag inser att mackan är god. Alltså. Mm. Fy fan vad grisig! Mina ögon går verkligen så här. Nej men det fanns ju en sista i den här bildserien på morgonen när jag vaknade. Det är avokado överallt. Fan vad konstigt. Oh. Nej hörni, där känner jag att jag måste sätta stopp. Innan det här går för långt. Men kul har vi haft. Jag hoppas på att jag kommer tycka att det är lika kul när ni har fått tagit del av det här. Alltså. Så illa kan det inte ha varit. Hur som helst, tack så jättemycket för att ni kollat på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte att det var kul och så att inte det här bara var kul för mig själv nu. Det hade ju blivit lite stelt. Ja, ha det så jävla bra. Lämna gärna en kommentar eller skicka ett DM vad ni tyckte om videon. Jag älskar att snacka med er efter jag har postat. Bra som dåligt. Ge mig kritik. Tack som fan. Då ses vi i nästa video helt enkelt. Puss och kramis.